Ja, Johan Brunström, dags för Davis Cup-tjänstgöring igen och det är Ukraina som gäller i Malmö. Vad är din status? Min status, den är, ja men det börjar kännas rätt så bra här på träningen. Vi har fått in några pass här nu idag och även tränat på under en liten period där jag varit hemma ett tag. Så nej, kommer definitivt vara redo till helgen. Du har inte spelat någon tävling sista veckan här. Var det viktigt för dig att få ett par rejäla passar och komma in på underlag och sånt? Jo, men det känns, någon riktig ordentlig genomkörare så man riktigt känner sig liksom i matchredo och sen får spelarna sett här mot Bjösse och det är också inspirerande och kul på samma bana och få tips och det är väldigt motiverande så det höjer självklart. Du började annars året väldigt bra, fick vinna en titel igen med Nilsen borta i Nya Zeeland. Chennai. Nej, Chennai. Ja. Indien. Ja, men det var också en fantastisk start på året då. Och jag har också fått kvitto att efter operationen som jag gjorde efter DC i Helsingborg att fortfarande kunna spela bra tennis efter det. Och ja, så det var också skönt kvitto där och kunna köra på efter det och veta att ja, även med opererad handled då med inte så mycket träning bakom innan jag stack iväg att det kunde, man ändå kunde vinna. Då spelar du med en Grand Slam-mästare. Nu ska du göra det igen. Det är olika människor och olika spelare naturligtvis, men har du märkt någonting på Nilsen som du har spelat med då och då efter han vann en Grand Slam? Förändrad självsäkerhet eller något annat? Ja, kanske själva approachen till tajta situationer och också hur han går till väga, liksom hur han tänker med tennisen. Ja, det är mer liksom han tänker mer, han har ändrat synen på att hur han spelar så som han måste spela för att vinna en slam. Som är det andra så tajt läge, ja, då går han före mer. Inte man kan inte säga gå före, men våga spela aggressivt på andra serven eller vad det än är, att man litar på sitt eget slag som man måste slå när man möter världsspelare. Mm. Lindstedt då, har han anammat det också eller har han bara blivit kaxigare? Det måste du se här. Jag vågar inte svara på den frågan än. Nej, men spelmässigt då, även alltså rent inställning när ni kommer tillsammans nu, att märks det en skillnad på att han också har ett lugn eller, för han pratar ju mycket om att det var en att det släppte, det var en befrielse nästan för att vinna den där titeln. Ja, men han har ju varit så nära så många gånger där och så det kan jag tänka mig att han kanske känner okej, nu har han gjort det, att han kan slappna av lite grann. Så det återstår att se, men hoppas jag det, vad säger. Annars då, om man tittar på ert samarbete som har fungerat bra de här DC-matcherna, ja. Ni spelar ju inte liksom regelbundet annars. Vad kan man tennismässigt säga, vad är det som stämmer och funkar? Det är att vi båda gillar att spela, vi spelar aggressivt och min styrka som serven, han är bra att rensa upp framme på nät. Sannolikt är samma sak med mig där, att vi är väldigt starka i våra egna servegame. Så att vi är alltid mer långt in i seten och sen så vaknar vi till liv emellanåt på returgamen. Men det känns som att vi är väldigt solida i våra servegame, vilket gör att vi har bra förutsättningar för att hela tiden vara med vem man än möter. Och vem möter ni då på lördag i dubbel, om vi koncentrerar oss på det? Vad har du för koll eller känsla för Ukrainas dubbelmöjligheter? De har ju lite olika varianter. Det kanske beror på lite hur tuffa matcherna är på fredagen också. Och hur mycket tennis de får spela där. Och jag menar, vi hade en väldigt tuff match förra gången mot Stakovsky och Malchanov. 6-4, 5-5. Så det är möjligt att de känner att de var nära då, att de känner att det är den rätta kombinationen. Om vi tittar kort framåt efter DC, vad gäller för dig? Vilka turneringar och vilka partners? Det blir Casablanca med en gång. Det blir grus nu direkt med Henrik Kontinen. Håller mig till den skandinaviska. Och sen en hem en vecka.
Och får vi se med Bukarest veckan efter. Det beror lite på, det är liksom Jarko, men det, om han kommer in med Henry till exempel, så det beror på lite hur det går det. Men om inte de har någon chans att komma in, så kommer jag spela med Jarko. Så jag ligger och smyger lite där. Och sen kommer jag spela med Henry Kontinen i Bordeaux. Kommer jag göra. Även i, just det, veckan innan är det i München. Kommer jag spela ATP med Kontinen också. Och sen med Nielsen i Nice. Och Nielsen i franska.